Take me away. Take me away. Ooh, take me away. Yeah. Take me away. Yeah. Ooh. Ooh, hey, hey. Yeah. Ooh. Take me away. Yeah, ooh. Take me away. Yeah, ooh. Välkomna kära tittare till Forza Horizon 3 Hot Wheels. Den andra expansionen till Forza Horizon 3. Och som ni märker så har jag ingen facecam i den här videon. Och det beror på att jag återigen stött på jäkla stora problem med tekniken i det här spelet. Att det är fullständigt omöjligt att banda in med min hårdvara. I alla fall att banda in vettiga spelsekvenser från det här spelet med vettig grafik och sånt där. Så jag har sänkt grafikinställningar till lägsta möjliga. Jag har sänkt upplösningen till 720p. Jag har begränsat bildhastigheten till 30fps. Men ändå så lär det förmodligen hacka och ha sig i den här videon ändå. Men jag slutar bry mig nu. Jag har orkat försöka ändå tre gånger. Jag spelar in den här sessionen typ 3-4 gånger redan kanske. Men det får vara som det är nu. Men det här är Hot Wheels. Som du märker så finns det loopar. Alltså det är som baserar på de där gamla leksakerna Hot Wheels. Så det är väldigt färggrant med blå och orange färgade bansträckningar. Högt uppe i luften och sånt här. Jag tycker faktiskt att utvecklarna Playground Games och Turn 10 Studios och Microsoft så har gjort ett alldeles utmärkt arbete med expansionen till det här spelet. Alltså som i originalspelet i Basic Forza Horizon 3 så var man i Australien in the Outback och som körde lite offroad och sånt där. Och i lite städer och sånt där också. Och i Forza Horizon 3 Blizzard Mountain expansionen så var man i ett snöigt bergsområde. Vilken bil kan jag köra med här nu? Kan jag köra med den där tydligen? Kör med den där. Nej, jag inte vill jag. Uppgradera den där. Finns det inte någon annan? Jag vill köra med en Hot Wheels bil. Ja just det, jag uppgraderar den där Hot Wheels bilen som jag kör med. Så vi ska få till världskartan här och så får vi till en annan tävling som inte jag kör den. Ska se, där finns en. Den där tar vi. Jo alltså, i Blizzard Mountain så var det som bergsmiljöer och snöiga vägar och isiga vägar som gällde. Och i den här expansionen så är det väldigt breda kurvor, väldigt snabba kurvor högt uppe i luften. Så det bjuder som på en helt annan spelupplevelse. Samtidigt som det faktiskt verkar inom de ursprungliga ramarna som etablerades i Forza Horizon 3. Så det här är ett väldigt, väldigt smart sätt att göra expansioner på det här spelet. Att inte vara för galna men ganska galna med att utvidga det här spelet. Och det känns faktiskt som att man får något nytt. Det är inte som bara nya banor till originalspelet utan det är som nästan ett eget spel i sig. Väldigt coolt. Nu kör jag med en av de nya bilarna i den här expansionen kallad Twin Turbo. En Hot Wheels bil. Och den här bilen så är ganska svår att hantera i lägre hastigheter. Den är väldigt skvörlig som man brukar säga på amerikanska. Att man sladdar en hel del i lägre växlar. Men när man väl får upp farten med den här bilen så går den väldigt, väldigt kvick. Väldigt bra maxhastighet. Wow! Så de börjar bara dra in på de här typerna eftersom de har
maxat sin hastighet redan, men jag bara får mer och mer fart. Vad är det de här kurvorna som han pratar om först och främst? Att det finns inte några såna här kurvor i varken Blizzard Mountain eller vanliga Forza Horizon 3. Och det ger en väldigt speciell smak till den här expansionen. Så det är ganska spektakulära vyer förstås också. Precis som i Blizzard Mountain så är det här en helt ny del av spelvärlden. När de har bestämt några öar utanför Australiens kust där de har beslutat sig för att bygga såna här konstiga konstruktioner av några oklara anledningar. Men häftigt är det. Och precis som i Blizzard Mountain så är progressionen helt frikopplad. Man kan komma hit när som helst från basspelet. Det är bara som att klicka på en ikon så kommer man hit. Ska man tjäna medaljer i de här tävlingarna, man kan få som mest 3 medaljer per tävling. Man får 1 medalj när man kommer i mål i tävlingen och 2 medaljer när man vinner den här tävlingen samtidigt som man kommer i mål, för man måste liksom komma i mål för att kunna vinna tävlingen. Men en tredje medalj får man endast när man utför ett bonusmål. Och jag har tydligen redan utfört det bonusmålet. Ni ser där uppe till höger så står det Great Speed Target 7 och Current Complete. Det betyder att jag klarar det där bonusmålet. Men jag kom bara 5:e plats. Vad är för skit? Vi kör om det här tävlingen. Det där var ju under all kritik. Precis som vanligt så kan man välja att köra med hjälpmedel eller stänga av alla hjälpmedel. Jag kör med alla hjälpmedel avstängda förutom att jag har avstängt skada. Om man kör med hjälpmedel avstängda så får man mer pengar för slutförda tävlingar och sånt där. Väldigt smart system som Forza har haft ända sedan det var nytt. Oj herregud. Ska man spola tillbaka tiden som det såg där. Nå men herregud! Så det. Okej. Okay. Måste hänga med lite bättre här början än förra gången. De där bonusmålen så verkar jag få per automatik bara av att köra med den här bilen. So long suckers! Oj, oj, oj! Tappade jag nästan greppet där. Det är någon som bokas där med mig på inne. Aj, nej. Det tar vi om. Nå men herregud. Okej. Nu har vi det här. Typ, kanske. Inte alls. Nå, ganska bra. Om jag bara får en bra avslutning på den här tävlingen så borde jag vinna, tror jag. Nå men herregud! De är knepiga de här kurvorna, de är överraskande knepiga att hålla sig bort från väggen på det sättet. Vi backar lite grann igen. Så planerar vi den här ingången lite bättre, vi far inte in den här, sådär. Sådär ska det se ut. Far vi på ytten här av Crazy Italiano. Hade jag tänkt i alla fall, men... Nah. Åh, herregud, nej igen! All right, vi har det här, Bör det vara bråttom, men bör det vara jäkligt bråttom, men här är allt rino. Nej!
Okej, okej, bra, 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 bra. Var är mållinjen? Här är en checkpoint ännu innan mållinjen. Vi har det här, vi har det här. Vi har det här, vi har inte det här. Vi har det, kanske, eventuellt. Jag vet inte. Jag vet, snor, nej. Ska ni inte spå tillbaka tiden? Vad är för shit? Varför kan ni inte spå tillbaka tiden till jag kommer till mållinjen? Måste starta om det här igen. Vilken bra video, kära tittare. Väldigt varierad video till och med. Problemet med att man spelar in en massa misslyckade inspelningar i rad är att man inte missar vad man redan har sagt i den här videon, eller om det var i en tidigare tagning eller hur det var. Så jag känner mig väldigt förvirrad just nu. Ganska hungrig och vad är meningen att jag ska äta mat här nu för en timme sedan, men så fastnar man i det här och så går det ibland när man sysslar med det här. Okej, ganska bra start hittills. Helt okej. Ska vi se, kolla full gas här istället för att släppa på gasen. Se om vi klarar den här kurvan. Okej, det verkar ju gå bra. Bara hålla sig borta från väggen där nu. Oj, nej, nej, nej. All right. Oj, oj, oj. Men för i helvete. Dark Shadow. Nää. Det var shit. Okej, där har jag lite flyt i alla fall. Okej, mycket bra, mycket bra. Oj, herregud! Wow! Nä! Jag fick i alla fall spå tillbaka där än. Det var ganska bra gina till det, tyckte jag. Så bara knuffar vi ut i det fanskapet så kanske vi slipper det. Vi knuffar ut den här typen här. Så där. Och så kör jag bara i mål. Like so! Väldigt tyst av mig. Får jag säga. Ja. Så vann jag där tävlingen, då ska vi se om vi får några häftiga rewards. Men fick inte jag bonusmedaljen, vad är det för shit? Oj, vad störande. Nu vi ska se vad vi har för andra tävlingar här. Där har vi en tävling jag inte har kört. För dit. Fast travel. Det finns inte så riktigt mycket att säga om det här annars, tycker jag. Det är som ganska self-explanatory, som man säger på engelsk. Det skulle kunna finnas fler Hot Wheels, tycker jag. Det är ganska fattigt. Det verkar bara finnas tre riktiga Hot Wheels-bilar i det här spelet. Och så finns det några andra vanliga bilar med Hot Wheels-skin och sånt där. Men det räknas inte riktigt, tycker jag. Det här spelet ser ju helt fantastiskt ut normalt när jag faktiskt får köra med någon grafikinställning den här datorn klarar av. Det ser lite småmurrigt ut, tycker jag.
Oj, oj, oj. Nu väjer en gubbe! Oh my god, oh my god, oh my god. Oho. Nä! Det är som man redan var på väg att skitse. Åh! Alright. Vi har det här. Halva tävlingen kvar i en person framför mig. Nä, inte alls. Jag är femte. Men här borde jag ta in ganska bra tid. Jag bara håller full gas här nu. Wow, det här är bra parti. Coolt. Pirra faktiskt lite i magen där inte. Det är en väldigt speciell egenskap som det här spelet har, att det får det att pirra i magen. Väldigt få risk med spel lyckas med det. Men nu ska vi vinna, tänkte jag faktiskt. Så att han med flickan på min bil blir lite glad idag också. Det är Saber från Fate Extra. Okej, okay, ganska hyfsat. I'll take it. Oh crap. Det är ganska pirrigt här faktiskt när man kommer så där riktigt kvickt in i de där kurvorna utan räcken och sånt där. Det är väl en grej som jag pratar om i den här tagningen eller den här recensionen i alla fall. Är att en sak man stör mig på lite grann är att AI tenderar att bromsa in helt i onödan på vissa delar av de här banorna. Det handlar ofta om de små kinkar, alltså svängar som knappt är svängar överhuvudtaget, som man kan bara genom att justera racinglinjen eller släppa lite på gasen så kan man ta sig igenom dem ganska hög jävla fart, men av någon anledning så bromsar AI in i de kurvorna. Och det känns väldigt dumt. Eventuellt är det någonting som åtgärdas på högre svårighetsgrader med AI. Men det känns störande att man bara kommer i kapp med folk och krockar dem i baken när de bromsar i onödan. Fan vad det här är bra parti på det här banan. Fantastiskt! En enormt bra avslutning på den här videon. Man kan inte önska sig bättre, kära tittare. Det här är Forza Horizon 3. Hot Wheels. En bra expansion. Till ett bra spel. Det räcker typ så. Tack för mig.